Hej på er, hjärtligt välkomna in till Headlines denna tisdag där vi vill egentligen lite fortsätta på de spåren vi var inne på igår. För er som följde oss då, det handlar ju förstås inte helt otvetydigt om Cristiano Ronaldo och Donnarumma. Nya diskussioner för Confederation Cup har ju blivit bekräftat då av Real Madrids president Florentino Pérez. Och då fortsätter ju hela den här diskussionen och den kommer att fortsätta ett tag till. Han är ju liksom sårad, den gode Cristiano. Men allt mer liksom talar ju för att han kommer att stanna. Att det här har varit, att det är liksom mycket taktik som ligger bakom, plus att han är lite sårad. Och det finns en hel del både likheter och olikheter med Donnarumma-affären då. Som italienska målvakten där och dels är det här, alltså det man skrev redan då i söndags i Le Parisien var ju att, att det här var liksom som en bluff då, att en osannolik transfer att Cristiano Ronaldo skulle lämna. Det är ju inte en riktigt en bluff kanske i Donnarummas fall. Men de har verkligen ställt det på sin spets för att få ut någonting. Och i båda fallen handlar det om attraktiva spelare. I båda fallen är det agenter som plottrar Mendes respektive Raiola. Och i båda fallen, och det är det här vi kommer tillbaka till här då, är spelarna olyckliga, de stackarna. Cristiano var ju... Men det är också en av skillnaderna då. Cristiano var olycklig för han tycker, och stött för han tycker ju att alternativt vad man nu vill tro på att Spanien eller om det är skattemyndigheterna eller medierna eller Real Madrid, han är missnöjd med liksom, att han inte får den kärlek han vill. Och nu uppger ju italienska medier då att Donnarumma är då olycklig över att vara, ja, ska jag säga, hackkyckling eller oälskad nu efter utspelen om att han skulle lämna klubben. Så att där finns någon form av likhet i det. Det de skriver här är i Gazettan idag då är tänk om Gigi och det är bäst för alla. Det vill säga att han bör stanna och att de bör komma överens och La Stampa, Corriere della Sera, Libero och många fler menar att det finns liksom en öppning i alla fall att parterna kanske ser över skadorna nu, både Milan och han och Donnarumma slash Raiola agenten. Bara Toto Sport då, där som ju är en Juventus tidning kan man nästan säga, som tycker att det är bäst att sälja, att Juventus också vill ha honom. Jag tror att det är ganska goda chanser att både Cristiano Ronaldo och Donnarumma stannar i slutändan. Det blir någon slags... de får den kärlek eller vad det var som behövs. Eller de penningbuntar eller vad det nu kan vara. Någonstans så känns det som att de kommer att lösa sig. Mm. Och när det gäller Ronaldo så ska vi ta en titt på det här också. Vad är det här? Ja, det dök upp. Jag såg det ganska nyss då, Marcus, som uppmärksammade att de har startat någon form av petition att att de då ska låta hans skattekrav då, att de ska ta bort det, skattemyndigheterna. De tycker att det är taskigt mot honom då, så att han ska stanna i Real Madrid. Bara som ett exempel på hur liksom bizarra former saker och ting tar sig. Sign this petition, ser vi där. Ja, det kan man göra om man vill. Du, vi tar oss därifrån vidare och jag kikar på det här. Ja, det är bara lite kul att titta på för att de ser så olika ut och det är många som gjort sig lustiga över dem då. Det handlar ju om Verratti, det handlar om två katalanska tidningar, Sport och Mundo Deportivo. Den ena står 80 miljoner för Verratti på, den andra står det 70 miljoner på för Verratti. Nu är det dock liksom ändå inte så fånigt som en del verkar tolka det. För att i den ena Sport då, så hänvisar man till franska uppgifterna om vad PSG vill ha för honom. Mundo Deportivo nämner ju vad Barcelona är beredda att ge för honom. Så att
det är lite skillnad där, och så skulle man kunna tänka att det hamnar däremellan då, om det nu blir någon övergång alls. Det här är ju från Le Parisien idag, som ju handlar om att det är fortsatt dödläge helt enkelt. Verratti och PSG, en historia om besvikelse ungefär. Desamour är ju motsats till liksom amour, kärlek då. Så att här har vi väl, det kanske inte, han behöver inte den typen av kärlek kanske, eller jo det gör han, men kanske ändå när jag tänker efter, som Cristiano Ronaldo och Donnarumma vi nämnde innan. Han är ju missnöjd med att de inte investerar tillräckligt mycket i Paris Saint-Germain, och sen så tar de upp också att han är faktiskt, han tyckte det var väldigt jobbigt där att Zlatan försvann, som ju var hans mentor också. Mm. Och han verkar ju å andra sidan då väldigt bestämd, till skillnad från i Donnarummas och Cristiano Ronaldos fall, att han vill gå till en klubb, det vill säga Barcelona. Hade det inte varit så, hade det vid det här laget kommit dementier på det. Det har kommit väldigt starka indikationer genom medierna på att han redan har liksom beslutat sig för detta. Men Paris Saint-Germain å andra sidan vill ju till varje pris hålla honom kvar. Mm. Ganska, det är en riktigt kinkig situation det, hur de ska lösa det här nu. Och då början av juli så inleds ju träningen igen, för att se om man återvänder till den. Ja, då har vi Ronaldo, vi har Donnarumma och vi har Verratti, och då saknar vi ju liksom nej, vi kör en storspelare till då. Mm. Ja, det är ju Zlatan. Ja, men han var ju faktiskt på tapeten igår, i och med att vi uppmärksammade den här intervjun som var i Gazzetta dello Sport med Mino Raiola, just som ju är Donnarummas agent, och anledningen till att det var en intervju med honom, den var ju inte om Zlatan, men där var en liten passus då om Zlatan. Toto Mercato webb spinner vidare på det, för att Raiola uteslöt väl mer eller mindre, kan man ju säga, att han tyckte, han såg ju liksom inga indikationer på att han skulle till Serie A riktigt då. Så att Toto Mercato webb spekulerar vidare, och på klassiskt manér använder då procentsatser för att placera honom, var han kommer att hamna. Ja. Och här ser vi resultatet av det då. De tror ju på Manchester United, att han kan bli kvar där. Ja. Eller Galaxy. Eller annan klubb i MLS. Det är de alternativen. Så att skulle man börja slå ihop de här siffrorna, så pekar ju liksom 50% enligt deras sätt att se på det, att han hamnar i USA. Då. Ja. Mm. De andra alternativen som får mindre röst, eller röster är det ju inte, det är bara procentsatser som de har satt ihop på mål för det. Kina 10%, lägger av 5%, och andra alternativ eller andra klubbar då 5% också. Ja. Mm. Ja, det är roligt att se hur de spekulerar, de utländska tidningarna. Vad är det övrigt som, är det mycket övergångssur som är fokus just nu? Väldigt mycket, och mycket snack, lite verkstad just för närvarande i alla fall. Det har ju faktiskt varit en del ganska stora övergångar, men man väntar på de här riktigt, riktigt stora övergångarna om det ska bli några av de här 100 miljoner euro övergångar, det vill säga en miljard kronor, om det blir någon sån. Och ja, det finns ju klubbar som har orimligt mycket pengar och spendera, så det kommer säkert hända mer, det kommer snackas mer. Står inte så mycket däremot om, jag letar lite efter om Sverige, Polen, U21 EM, det är en väldigt stor grej här, mindre stor grej utomlands på det sättet. Det är klart att länderna följer sina lag, men vi gör det extremt mycket här. Det är ganska, ganska fascinerande. Ja, ganska kul också, tycker jag, att vi gör det. Att vi lyfter de unga. Men det är väl också ett tecken på hur stor fotbollen är här hos oss, helt enkelt. Ja. Vi har nog en liten förkärlek till det här också. Vi har liksom fastnat fram med JVM i hockey och U21. Ja. Det ja, just det här att det finns ett väldigt stort folkligt engagemang, för det är ganska speciellt, kan jag tycka nog, även om fotbollsintresserad förstås är intresserad av sitt lag när det går bra för i mästerskap och sådär, men det är verkligen starkt här. Ja, det var nästan som det tog avstamp där i Halmstad, var det, va? När vi hade ett hemmamästerskap.
Så, och sen dess har det bara eskalerat. Så att, Headlines håller ju stenkoll på allt. Och händer det någonting så får de senaste rykande nyheterna imorgon onsdag. Vi ses. Ja.